Tjena allihopa, det är en ny video. Jag möter min kompis som jag faktiskt gjorde för något år sedan. Ja, eller det är inte samma kompis, men det är Rögle mot MIF som gäller. Min kompis heter Erik, han har en YouTube-kanal som heter Eran. Jag vill att ni går in och prenumererar på den. Fuck, jag är fan ja. Jag ska lägga ut några videos idag. Det är MIF mot det är MIF. Det är Linda Barena som gäller. Så det är Röda Hökarnas idrottsförening mot världens bästa hockeylag. Kom igen Rögle! Det är Linda Barena. Kom igen Rögle. Du håller inne den passningen. Och jag förklarade lite snabbt kontrollerna för honom, men han är inte jättebra på dem. Rutla's in their own end, controlling play now. Enormous hit. Hey, oh, you got a look at early hit, Doc. Det finns inte. Rink, you want to set a tone for your team if you can. Lurk, kom igen, kom igen. Jag hoppas ni hejar på mig. Jag har spelat in två videos nu ganska snabbt som jag får redigera när jag kommer hem från HI för kväll. Picks it up in his own end. Ja, typ, jag tror det. Eller jag, de kan komma upp på kväll. Tries to get it on net. There was some room, not enough. Great glove save. He imposed his will. Just a backhand. Just wide. Jag känner att MIF har lite press i den röda zonen. Goaltender comes out and he's got the puck on that big blade. And it's a good pickup. Bra Bibich. Det är inte riktigt uppdaterade trupper heller, det är som att detta är fint. Det är nog en alla går på så. Nej. Det är bara kolla på den. Ja, då offside. Det är helt en offside lägger i den. The team that can move the puck out of their zone into the neutral zone quickest is likely going to win. Okay, Ray, thank you. What a hit. That was a major league collision. Forsberg's on the receiving end of a big hit. He's down on the ice right now. Vad de inte uppmuntrar folk till att slåss. The team seem to be feeling each other out a little bit and what's really happening. Du bara kör in i folk. New tape. Bra Jonan. Jonan. Bra Elvenes. Elvenes. Don't give up Elvenes. Kom igen Rögle. Kom igen nu Rögle. Jag är väldigt stort Rögle fan, så det är surt att förlora. Jag förlorade ju min förra video med 3-1. Eller min förra NHL, eller den där jag i alla fall. Vi ska byta in på mål. Kom igen Rögle. Mamatsson? Nej. Mamatsson! Ja då, Silvando! Rögle! Så ja! Hype i kommentarerna. Så ja, bra jobb av Mattsson. In framför mål. Sylvander styr pucken i mål. Och vi älskar RBK. Vi alla gröna och vita bröder. Släpper inte in mål mot Mattsson. Ja! Vi gör mål! Amit! Kan vi inte sluta? Han var kul.
jag blir så irriterad. Den ligger ju mellan benen liksom. It's a face-off win. May not seem important in that territory, but they have possession. Bra. Goes back into his own end of the ice. Vad är utvisning? Sylvan, målskytten. Vi ska vinna mot dig. Jag tänker inte förlora den här matchen. Kom igen Rögle! Boxplay! Bra koll på den! Boxplay nu! Kom igen nu! Kom igen Rögle, boxplay! Rögle brukar vara bra, eller de var bra. Förra säsongen var Rögle bra på boxplay. Denna säsongen har det ju inte gått lika bra. Bra boxplay! He's got it, but has to get rid of it. Yep, shot back out. All's fine. Rutlers are lugging it back through the defensive end. Ska vi försöka anfalla i boxplayet? He's got that save. Ja då! I boxplay! Kolbayern 2-1! Det går så snabbt! Hey, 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 hey! You're stupid. What you trying to get? Vi leder med 2-1. Kom igen nu Rögle. Alla de som älskar Rögle skriver hype i kommentarerna. It's a one goal contest. The Red Hawks up the wing are moving the puck. I boxplay också. Oh man. I powerplay har de nu. Två mål. I kommentarerna! Alla som älskar MIF! Hype! I kommentarerna! Det finns ingen som älskar MIF! Nej, nu får vi skärpa oss. Kom igen, Rögle. Vi kan inte förlora mot MIF. Det är liksom röda hökarnas idrottsförening då, Garnier. Kom igen, Garnier. Kom igen, Garnier. Ah, Jens Olsson! Han slår era barn. Två. Det är redan lika mycket mål som det blev i förra matchen. För då vann ju... Fast vi spolade ju fram förra matchen. Plus att det var typ 2 år sedan jag spelade den matchen. Ta hem jobbet, Jonan! Nej, första perioden. Och det kommer, det sjuka är att det kommer bli 2-2. The Red Hawks looking to head man up the wing. It all alone. Snapping a pass to Cole. Skulle spela då. Maintaining possession up the wing. Ah, försöker ta sig igenom honom. Så svårt. Kom igen! Ja, där var perioden! 0,4 sekunder kvar. 4 sekunder kvar. Nej, det är 0,4 sekunder kvar. Eller, första på något sätt. 2-2, jag tycker att... Ja, det är en jävla match, det är en match, det är en match. Nej, ja, men jag ska vinna ett poäng. Vi är Rögle liksom. Vi är Rögle. And they've won the neutral zone face off. Jag vill att Rögle ska vinna. Bra köra. You're stupid. But you try to get me. Great job on a cut pass. Nej. Till Rökshani. Kör! Hot gun! Covered, whistle blown. Hype-ish. Good clean win. Hey. Vänta, han bara fått get them. Hallå? Ja, hej!
Va? Säg bara vi spelar in en video. Vad sa du? Ja. Ja. Ja, ni två, Adam och Axel. Men jag kan inte svara. Good place to shoot from. Där kan vi kan bara lägga på. Men skit i att svara. Ja. Ja. Using the point. Wrist shot. Oh, he saw the window open, but he didn't even touch the curtain. Missing the net that badly, there's going to be a teaching point coming from the coach when he gets back to the bench. He can start some danger here. Goes to the backhand. Oh, stick save. He staggered it. Big save there. Getting clear. Puck fired down. Decision made. Defenders first. Ice it. Kom igen och hype i kommentarerna. Skriv gärna vad ni vill se för någonting, om ni vill se någon speciell särpris på 19. Kanske det låter glory. Vänta. Det är Adam och inte vad han är då. Goes back deep for it. Could this be icing? And it will be based on the defense arriving first. Come on, Rögle. Come on, Rögle. Big face on Rögle. Rögle's in their own end, setting things up. Gains the zone. He's in. Terrific glove save. Oh, han gör ju en räddning. Men skit i att svara bara. Okej. Looking from the blue line. Puts one on. Ja då! Det studsar in! Och vi har mål! 3-2. The goal scorer put that puck in a shooting position. Let it go and beat the goaltender clean. This shot just overpowers him. He's in the right position. He stops a big chunk of it, but not enough. As the puck's in the goal. Rutlers are ahead by one. It's no surprise. They've been pounding away with the shot. Vi leder med 3-2. Hej. Jag nicely into the zone. Looking from the corner. 3-2 till det bästa laget. Käften. Kom in, Rögle. Var avundsjuk för att vi är bättre än er. Ja, men seriöst, du får ju inte tappa din kille där. Nej, det är utvisning. Hej! Oj, oj, oj. Seriöst, jag spelar en box för igen. Det är min andra utvisning när man får. Nej, det är bara en utvisning. Så vänta. Gains the blue line. Has a chance to make a play through the corner. Shot outstanding save with a glove. Alsenfeldt var så jäkla bra i torsdags. Och han är bra nu också. Over 8 minutes still to be skated. We had a tie game until just moments ago. It's a grab the two centermen back up, but there was a quick reach there. Men det är, jag vet inte om jag släpper, jag tror jag skiter i den där skadbilden. Det är bara denna video jag släpper, kanske. Not a lot of room to score from in that area. Great save. Gets in and he'll look over his options. The Red Hawks power play has ended. What a great chance to tie the game.
Now you have to go back to the drawing board a little bit. You had a chance to tie the game on the power play. Nothing happens, and you can't let yourself get frustrated. Shoots it on. Just missed the net with that one. Back on his stick. Rutla's have it along the boards. Snaps a shot. Save! Ja, men skriv i kommentarerna om ni tror kommer vinna. Ja, jag är glad. Det är slutet, tycker jag. Ja, men det är för att ja, men jag tycker att jag spelar riktigt bra boxplay. För att jag har liksom gjort ett av mina mål i boxplay till och med. That one fired down, the defense will win the race and icing. Vad sa du? Nej. Ett av mina mål i boxplay. Routine stop for the goaltender. The shooter's gonna have to do a much better job. Nej, men din alltså allt som väntar var riktigt bra. Det var fint. Det var fint. Det var fint. Nej, alltså det är att de har massa skydd. They win it. Taken over again. Icing is the call. Fast det gör ont ändå. Ja, jag kör på min forward fjärde kedja under min fjärde. Quick work on the face off. A great speed set up. Bra brytning. That puck is loose up. Good. Nej, to a chain to oh, fyra man på center ice. Nicely into the zone. Spelar. Oh, the pass just didn't work. Nej, det var inte så bra för oss i matchen. Good defensive play. Loose puck. Ja, fast jag har ändå fått göra plå, liksom. Ja, men det har inte varit lika mycket kontring. Ja, men det var rätt mycket kontring. Jag tycker försvarsspelet har blivit bättre än den här perioden. På båda då? Ja, förra perioden så fick vi båda lägen där vi kom helt fria, liksom. Det är en period på. Nej, jag hoppas kunna vinna lite. Det är egentligen bara att hålla pucken egentligen för det. Fast nej, det gör man inte hockey. Just hålla pucken gör man inte hockey. Man spelar defensivt, men man håller dem till pucken. Däremot, ibland så ställer man sig bakom målet med pucken liksom. Åh! Kommer förbi. Det är så snyggt! Oj! Taking attack here. Take it away! The Redhawks are starting back in the defensive zone. Oh, and he's hammered. You got to keep your head up there. Up the wing. Ja då. Puck loose now picked up. Britain. Directing that one to Gagne. Gains the zone and looks over his options. A shot. Brilliant acrobatic han, save. Han gör ju en sån fasansfull räddning. Vad sa du? Tip of the pass. Wait. No. Yeah. Flings it. Nej, det är inte det, det är inte det, det är inte det, det är inte det. Eller kom han ganska, kom han ganska. Eller är det helt inte? Borde inte delas. Han gör ingenting med så. Gills det? Nej. Ingen vet. Jag kollar de har djupa där. Mina supportrar. Nej, inget mål. Nej! Mm, jag tror det var lite typ såhär målvaktspåkörning om man kallar det på engelska. Typ cross-checking på. Interference på målvakten också. Eller det var inte interference. You don't get many better opportunities than that. Great save. Ja då. 13 kvar. Jag måste spela bättre än känner jag. Ja, vänta, det är mamma. Ja. Hej. Bra. Ja. Jag kommer hem snart. Ja. Ja. Jag vet. Ja. Hej då. Ja, hej då.
Hinner vi denna sista? Vadå? Hinner vi sista perioden? Ja, ja, du och jag hinner. And they won the face off. Kom igen nu! Mitt bra som tar sig in på mål! Storm. Rensfält, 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 rensfält. Vänder upp. Skicka backhand mot mål, tänkte jag säga, men det blev inte så. Cleared back out so more players can spill over the boards. Shot back to the other end and that means... Hey! Domare! Fyra domare och ändå en skandal. Solid clean win. The Red Hawks with possession in their own end. It's an onside play. Terrific interception. Blir det 3-2, så det blir mållös tredjeperiod. Vadå? Each team has tried to enforce their style of play on the other. Alltså, Alsenfelt har varit så jäkla bra den här matchen. Alsenfelt. Va? Efter den här perioden. And he steps in. Kom in, ta jobbet! Ja. Liss! He's in on an onside play. He's in. Marvelous save. Okej, okay, jag vet inte varför jag lade snart skottar, men... Nu har vi Lise inne på isen. Kanske lite, men jag har inte med fan. Puck picked up here. Got it in his own end. Moving it on up the wing. Elise! No team worth its name is gonna let that go. Fem minuter kvar, bara. Possession established. Good reach there. Lurg! A desperate lunging save. And the net comes loose. So play is halt. Ja, det var fem minuter kvar. Det var 5-5. And they've won the neutral zone face-off. You win that, and you don't have to chase. They chase you. That play went offside. 4-28 kvar. Inga onödiga utvisningar, men så kommer det här gå bra. Det är det jag känner. Inga onödiga utvisningar. Inga onödiga utvisningar. Defensive gem took the man out. Two guys together with force, big force. Oh, that is a bold crusher, Doc. He went right over top of him. And he's all alone. Around through the corner. Take it to the slot. Outstanding save. What magic to even get the shot away. A missed opportunity from this close in. Pass to the blue line. Elects not to shoot. A shot. Blocker save. He holds that one and it's a good thing because they Vi kommer vinna den här matchen. They won that face off. Can they clear it? Lost that puck. He was knocked down to a knee. Late in the game, the outcome is still in doubt. Up Puffy rides ahead. 58,3 sekunder kvar. Och jag har täckning i din zon. Borde du ta timeout nu? Borde du ta timeout nu? Snacka ut med spelarna hur de ska göra. Fuck off, vad gör de? Outstanding save. We were looking for a red light there. Surprise! A huge save at a huge time in this game. Call back. He's got a chance. Shot down the ice and again. Okej, 33 sekunder kvar. Kom igen, Rögle. Det är finis. An enormous defensive face-off win. Mats. Liss.
Lis. Pop, the defense was in the way. Lis. Looking for options up the wing. Toward the net. Outstanding save. Just on reputation, you can smell a goal there. 8 sekunder kvar. Okej. Sista. Ja då, så ja!